Skröder. Bra på bladet på Eli. Bra läst av Li. Och här har vi en utvisning, va? Det är Patrik Lund. Vi ska kolla lite grann vad som händer här. Spelet är på väg till en annan, ett annan håll. Ja. Richie Reger som är inblandad i den här situationen med Patrik Lund. Efter 10 minuter lite styvt, halva matchen spelad. Titta på det här. Nej, det är ju faktiskt Per-Åge Skröder. Ja, den tar på lite på hakan tror jag, va? Han tog som att näsan sänder. Det är klart att den högklubbar, det är klart att det ska vara en utvisning. Där är smällen. Som han går omkull av. Ja, den tackling mot huvudet, den såg inte jag. Det är en liten tjuvsmäll faktiskt från Marcel Müller som trycker till. Peppe Lundan inte ser, och det är självklart att det är en utvisning, definitivt. Men det blir det inte. Leffe Karlsson vädjar till domarparet. Ja, det kunde ha blivit en dubbel tvåa. Först hög klubba, sen tackling mot huvudet. Nu blir det ingenting. Istället är det nära ett nätkänning för Sundström är fram och testar Salak med en backhand. Så vi får höra inte minst Leifs synpunkt på händelserna. Det här är ganska allvarliga saker tycker jag att domaren missar. Där har vi en klubba i ansiktet på Skröder och sen Müller som sätter en armbåge. Riktig tjuvsmäll faktiskt på Patrik Lund. Här ser vi från en annat håll. Där är 2 minuter hög klubba och där, ja, vad är det? Hur ser du på situationen, Sanny? Ja, det är förkastligt att inte domaren blåser för någon av situationerna. Men som jag var inne på så...